Idag i Sex och sånt kommer vi ha en lite allvarligare diskussion än vad vi brukar ha. Ämne för den här dagens Sex och sånt är alltså sexuellt våld. Med mig för att prata om sexuellt våld idag, Raffe och Mima. Hur mycket pratas det så där i kompiskretsarna om sexuellt våld? Inte alls. Jag kan säga att mycket mer bland kvinnor än män. Mm. Bland i alla fall mina bekanta. Och vilken form av sexuellt våld är det då? Är det bara så här våldtäkt ute i en park? Eller? Oftast mer sexuella trakasserier. Okay. För de möter man ju på jätteofta jämfört med våldtäkt. Och hur är det man pratar om de sakerna? Beror väl på vem det är och vad som har hänt eller vad som eventuellt skulle kunna hända. Mm. Men oftast är det så här små grejer, till exempel att på klubben, någon kommer att tafsa och sånt. Mm. Men är det just, pratar man om de incidenterna så som de har hänt eller pratar man om att man är rädd för att det ska hända någonting? Nu vill jag inte förminska sexuella trakasserier på något vis, men är man rädd för att någonting ännu värre, ännu grövre ska hända? Beror väl på, det diskuteras kanske inte så jättemycket, men jag tror nog att det finns där, den där rädslan. Du sa, Raffe, att du inte pratar om det alls. Jag måste säga att jag håller ganska långt med. När jag går i en mörk park så är jag mer rädd för att folk ska tro att jag är en våldtäktsman än vad jag är rädd för att någon ska hoppa på mig. Hur ser det ut för dig? No, så är det nu mer eller mindre. Men inte kanske det är sådär att jag tänker att när jag går i en mörk park direkt att nu ser alla på mig som en potentiell liksom våldtäktsman här, men att men det talas inte så mycket om det så där mellan pojkar och eller killar så där tycker jag, och det är nu kanske väl mest på grund av att det är liksom, det är inte så mycket del av vår vardag som det kanske är för många kvinnor, att man blir lite så där trakasserad eller lite eller mera, och därför så talas det inte så hemskt mycket liksom. Men kanske det skulle borde pratas mer bland killar om det, eftersom det är ju enligt statistiken är flest killar som utför sexuella trakasserier och sexuellt våld. Mm. Kanske det är därför vi borde prata om det mycket mer. Mycket bra poäng. Mm. Men hej, det är ju inte bara, nu har vi pratat om parken här några gånger redan, det är ju inte bara där det händer. När man pratar om sexuellt våld eller våldtäkt så är det för ganska många ett sånt här ställe man tänker på. En mörk skog eller en skogstig och en okänd man för det mesta som hoppar på en. Men faktum är att bara en av 10 våldtäkter sker på just ett sånt här ställe. I 9 fall av 10 så handlar det om helt andra former av sexuellt våld eller just då våldtäkt. Man glömmer ofta bort att det faktiskt är det handlar om. Hej. Oh. Nej, hör du. Nu får vi ut och röka. Nej, jag vill inte. Snälla, du vet, om jag har haft en stressad dag på jobbet, det är det enda som hjälper. Nej, men jag orkar inte få gå själv. Nej, nu kommer du med. Nej, jag vill inte. Nu kommer du med. Men jag vill ju inte, sa jag. Men håll käften, alltså jag orkar inte bry mig om sådana saker mer. Det är faktiskt på de här ställena som de flesta våldtäkterna sker, i ett hem av någon man känner. Men det att man känner någon eller är tillsammans med någon betyder ju förstås inte att man får ha sex med den just då när man vill. Det här borde ju vara självklarheter. Bästa någon! Tyvärr är väl det här ganska vanligt. Man har hemmafest, någon slocknar och de andra kommer på den fantastiska idén att trycka upp diverse grejer i hans kroppsöppningar. I sitt göra det här är sexuellt våld. Okej, nu har jag de här grejerna. Ja. Nu gör vi det. Jo. Är du med? Ja, självklart. Bra. Jag är nog med. Tack. Din tur. Nej, jag vill nog inte. Nej, men kom igen nu, vi sa ju. Nej, det känns inte rätt. Vi sa ju att vi skulle göra det. Hur tror du det känns för mig?
Det har ingen betydelse hur mycket man har planerat någonting på förhand och sagt ja fast tusen gånger. Säger man sen en gång nej, då är det nej och då får man lov att respektera det. Gör man inte det och tvingar någon till någonting som den inte vill, då går det över gränsen. Hej, vi måste gå ut. Vi måste gå ut på en tobak. Ja, det låter bra. Det ska smaka. Det ska smaka. Hej. Hon sa ju att hon vill. Hej. På riktigt. Om någon har slocknat, inte kan du måste man alltså ens säga det här? Det är många olika former av sexuellt våld, alltså som sagt, man glömmer ganska ofta bort att det kanske är just det handlar om, sexuellt våld. Sus Aman, sakkunnig sexualitet, har vi nu fått med. Vad skulle du vilja tillägga ännu till det här? No, det var många saker egentligen jag kom att tänka på, och det som kom också tydligt fram i det här klippet var att det verkar som att människor ganska lätt gör allt möjligt tills det kommer ett tydligt nej emot. Men jag skulle vilja liksom vända på steken och istället få människor att försöka aktivt lyssna efter ett ja. Är det här okej att göra? Och är man det minsta osäker så är ju det enklaste att göra att fråga. Det där tycker jag är bra. Hur ofta väntar man faktiskt på det där jaet? Eller är det någonting man frågar? Att vill du faktiskt? Ja, det är ganska... Inte har jag tänkt på saken på det sättet. Men att jag kommer egentligen tänka nog på samma sak från det där klippet. Mm, ja, det var att, väldigt tydliga nej här. Ja, ja, förstås. Men, att, ja. Men måste det alltid liksom vara ett tydligt nej för att det ska liksom vara problematiskt situationen? Mm. Sen kan man ju lyssna efter kroppsspråk också. Det behöver ju inte alltid vara liksom ett verbalt nej. Utan försöker man krama någon som står där som en trästod och inte rör sig, så uppfattar de flesta människor att den inte vill. Och samma sak gäller på många plan, att man kan kolla att är någon med på det, trycker den sig gärna närmare, liksom ler och har ett mer så här positivt kroppsspråk, att mera uppmärksamma den sidan. Mm. Ja, och jag har nog en känsla att nu måste man ju alltid fråga att vill du göra det här? Ja. Man kan ju inte, i så fall har man ju aldrig ens frågat det. Nej, jag håller helt med, det är nog bättre, och speciellt om man ens är lite osäker, ja. Att vänta nu, var det här nu ett lite så här, ett lite tvekande, så då är det ju bara att fråga att hej, vill du faktiskt? Eller säg nej. Eller bara säga det. Säg nej ifall det är något som inte är okej för dig. Ja. Så då vet man att då är det, liksom, då är det okej. Men det som vi också kom in på här i inslaget var ju det att det är i ett hem av någon man känner som de flesta våldtäkterna sker, och inte alls ute i en park. Som kanske är den bilden som de flesta människorna har. Alltså, man kunde ju alltså karikerat säga att flickor och kvinnor är mycket tryggare om man skulle skicka ut alla i mörkret. Istället för att vara i ett hem med folk man känner. Det är där övergreppen i regel begås. Det där är ganska intressant att tänka det på det viset. Att ut i mörkret i parken så är du säkrare. Mm. Hur reagerar ni på det här? Det har man nog alltid hört. Det är inget nytt påstående för mig. Att det är oftast då, ska jag gissa på efterfester eller någon slags just hemmafester, vad sådana här sker. Just eventuellt hos någon halvbekant. Eller såklart tyvärr också ibland av en partner. Mm. Var det 1995-94 som det i Finland blev olagligt att våldta sin partner? Mm. 1994. Fram till dess så fanns det ingen som brottsrubricering. Mm. Och det säger ju ganska mycket om hur man ser på sexualitet i parförhållanden också. Eller vilka var helt historiska orsaker förstås, att så länge kvinnan såg som mannens egendom så kunde hon ju inte bli våldtagen, för att hon var ju hans redan från början. Det pratas jättemycket nu för tiden om, man ser i tidningar och i tv och så vidare, om att hur ska man bete sig, hur man inte ska hålla, liksom bli för full, hur man ska vara nykter och klä sig ordentligt för att inte bli våldtagen. Jag tycker det är bara bullshit. Det är den som våldtar, det är dens ansvar att absolut inte göra det. Hur ska vi få de som våldtar att förstå att hej, puckon, sluta? Det är de som inte ska dricka. Det är de som inte ska bli för fulla. Ja, exakt. Om du har en tendens att våldta folk när du är i fyllan, så is inte dricka. Ja. Du stannar hemma sen. Ensam. No, det är en väldigt bra poäng, ja. Men att sen vet de människorna som kanske har en tendens att ha sådana här tankar och kanske till och med liksom gå till
så långt att de faktiskt gör det. Mm. När de dricker så vet de det i förväg eller liksom försöker sätta mig liksom i huvudet av en sån människa som då våldtar någon. Att liksom vaknar han, han eller hon upp på morgonen liksom och sådär att ja, idag ska jag liksom våldta någon eller liksom är det någonting som utvecklas där längs med dagen? Att, det är en bra fråga. Hur kan man säga hur det ser ut? Ja, alltså, komplicerat är det ju, men nu har det ganska mycket med den här mansbilden att göra överhuvudtaget. Att det finns en sån här viss jargong och i många fall en ganska kvinnonedvärderande jargong också. Och jag tänker att man kan också se det som en sån här skala. Att om man tänker att våldtäkt är liksom det yttersta brottet på den här skalan, så gå från att liksom skrika hora åt flickan i högstadiekorridoren, det är början på den skalan. Och självklart så går inte alls alla killar och män till slutet av den här skalan. Mm. Men ju tidigare man stoppar det här, så desto färre är det som går hela vägen på den heller. Mm. Och då gäller det ju inte bara för den ena personen själv som ropar det här, att sätta stopp för det själv, utan också för samhället i övrigt. Att se till att stopp, det här är inte okej, det här är redan inne på den skalan och vi ska inte röra oss där. Jag tänker både för vuxna överlag som fostrar barn och unga, men också för killar och män att liksom solidariskt på något sätt ställa upp på det här, solidaritet med kvinnor. Alltså självklart blir också killar och män utsatta för sexuellt våld, men i mycket högre grad i alla fall kvinnor. Mm. Att liksom finnas där och säga stopp, att nu gick det över den där gränsen. Att nu är det den här tystnadskulturen där omkring, att man tillåter det att gå en bit in på den här skalan som möjliggör att en del kan gå ännu längre. Det var lite det som vi snackade om, Raffa, här tidigare, att bland männen så pratar man inte alls om det. Mm. Men jag tror att ganska många bland killar så pratar man nedvärderande, ens kanske bara det är skämt. Men redan då ska alla kunna sätta stopp. Men man kan prata om det här och det har pratats om hur mycket som helst, men tyvärr så händer det ändå allt för ofta. Vad kan man göra i den situationen att man har blivit utsatt för sexuellt våld? Och har man blivit utsatt så gäller det framförallt att prata med någon. Jag tänker att är det en helt akut situation, du har nyligen blivit utsatt för någonting, så ska man helsta och vända sig till hälsostationen eller till närmaste sjukhus. Och där finns sån här rape kit, man gör helt enkelt en undersökning för att säkra bevis mot en eventuell våldtäktsman eller en förövare. Mm. Efter det att försöka få hjälp, prata om saken. Polisanmäla om man vill, men det är liksom inte det mest akuta, det går att göra också i ett senare skede. Men att söka hjälp, prata med en psykolog eller en kurator eller om man är yngre med någon vuxen man litar på. Men också Tukinainen är en organisation som jobbar just med att stödja människor som har blivit utsatta för sexuella övergrepp. Så att på www.tukinainen.fi så där får man hjälp. Mm. Finns det något som man borde göra där ifall man känner att man, som du sa Raffa, man vaknar upp en morgon och tänker att men nu ska jag nog gå ut och våldta någon. Vad ska man göra om man själv känner att jag är i den här jag är i riskzonen, jag kanske kan göra något som hänt när det slår slint i huvudet? Samma sak, söka hjälp, prata med någon. Det finns proffs som jobbar också med det här och så finns det också för de människor som upplever att de har en sån här oönskad sexualitet på något plan, så finns det en hemsida, otanvastuun.fi, dit man kan gå in och folk som hjälper, både hjälp med att vart ska man vända sig, men också fundera på att hur kan man jobba med sig själv. Mm. För att då, se till att man kanske inte gör utlägg. Men för att tänka, att ha olika tankar är ju inte olagligt, utan det är ju att göra det till verklighet. Men det finns ju en klar skillnad liksom med det här att som du säger, man kan ha lust att mörda någon, men så länge man bara är arg och känner det så är det inte farligt. Det är den där man går över gränsen och gör det som det är katastrof. Mm. Men samma sak gäller här, att de här känslorna, de går att jobba med och man kan få hjälp med att sätta stopp för det. Men det viktiga är ju självklart att man inte gör något åt det. Mm. Så är det. Lite allvarligare diskussion i sex och sånt. Vill du ännu mima till? Nej, jag tänkte att kanske vanligaste problemet är att människor inte kanske vet om själv att de har de här problemen och just att man brukar säga att de flesta våldtäktsmän hatar våldtäktsmän för de vet inte om att de själva är det. Mm. Jag tror att det där är riktigt sant. Det är allt vi hinner med från sex och sånt den här gången. Gå in på extra1.yle.fi och läs mer om det här och titta på det här inslaget fast en gång till. Ta upp den här diskussionen där hemma eller med kompisarna eller någonting sånt. Ifall du är förälder så inte bara lära dina flickor om hur man inte blir våldtagen utan prata med dina barn oavsett kön om hur man respekterar andra människor och berätta om de här gränserna och var de går egentligen. Så då blir nog det här samhället vi lever i lite bättre. Vi ses nästa vecka. Hej då!